11 56 لسه كهونان بري ما اه يهار تو وبيت الفم اكس رسو مينس تو اللي كمان تو بيت الاكس كما اللي كاردان ساما باس سو هاربي فم اكس فم اكس مينس تو اللي كمان اكس سوتر هار اربي بودا ليد ماد اكس ان ادار ار بودا ليد ماد تو دار انول دن دار انول سار بي فيرا اكس اللي كمان تو سوتر هار بي بودا ادي دار ار بي بودا ليد ماد فيرا سار بي اكس اللي كمان ان هال ني كان اسكريب ان ان 0.5 ناتورلي جيس بي سيربي 2 وبيتيل فم x minus 2 اللي كما 4 وبيتيل x 4 وبيتيل x كان من سيا 2 وبيتيل 2 وبيتيل x لر x انت 2 سو هاربي 2 وبيتيل 2x سو هاربي 2 وبيتيل فم x minus 2 اللي كما 2 وبيتيل 2x. Sorry, fem x minus 2, eli kama 2x. Subtraher arbu da led med 2x, med 2x, men adera 2, bu da led också, så den här blir 0, den här blir 0, så har vi 3x, eli kama 2. Dividera bu da led med 3, så har vi x, eli kama 2 tredjedelar. Vi tittar på C. C, 3 upphöjt till 2x är lika med 1 dividerat med 27. 27 kan vi skriva som 3 upphöjt gånger 3 gånger 3. Så har vi 3 upphöjt till 3, så vi har 3 upphöjt till 2x är lika med. En dividerar med 3 upphöjt till 3. Den är nära, så det måste vara den måste gå upp på något sätt. Så vi har 3 upphöjt till 2x är lika med 3 upphöjt till negativ 3. Kom ihåg att när vi har negativ, det är exakt samma sak att säga en dividerar med 3 upphöjt till. Det blir positiv exponent istället. Så det är den som jag har använt här. Nu har vi samma bas, så har vi 2x är lika med negativ 3. Dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med negativ 3 halv, eller 1,5. Vi tittar på d, ser d, vi har 2 upphöjt till 3x, multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 5, är lika med 2 upphöjt till x. Vi får förenkla den genom att sätta ihop tvåorna, så vi har 3x. Adderar med negativ 5 är lika med 2 upphöjt till x. Nu har vi samma bas, högerled och vänsterled, så vi har 3x minus 5 är lika med x. Så trärar vi båda led med x. Sen adderar båda led med 5. Så har vi 0. Det är också 0. Så har vi 2x är lika med 5. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 2,5 eller 5 halv.